Kartor. Ditt källmaterial är tre kartor. Dessa avbildar alla ett geografiskt område, Gamla Uppsala, och är tänkta att vara lättare för oss att förstå än till exempel en skriftlig beskrivning. Men de är tillverkade för olika ändamål. Din uppgift är att utifrån frågorna och informationen i videon diskutera de olika kartorna och hur de kan användas och vilka typer av information vi kan få ut av dem. Den första kartan är ritad av Olof Rudbeck för boken Atlantikan år 1677. Den andra kartan är ritad av Truls Arvidsson år 1709. Den sista kartan kommer från Google Maps. Den var tagen i mars år 2020. Du ska kort presentera ditt ämne och sedan förklara hur du tänkt kring frågorna. Det viktiga är alltså inte att ge rätt svar på frågorna, utan att du kan redovisa hur diskussionerna har gått och hur du kommer fram till dina svar. Fråga 1. Vad kan vi använda kartor till? Varför ser inte alla kartor likadana ut? Fråga 2. Jämför karta 1, 2 och 3. Vilka skillnader finns? Vad kan det bero på? Fråga 3. Vad kan vi lära oss av kartorna? Vad kan de visa?